Hallå igen! Vi fortsätter krypto och eh, har kommit fram till att prata om symmetrisk kryptering. Det finns ju på det stora hela två stycken typer av kryptoalgoritmer som vi kommer att nämna. Det är de två spelarna på banan som finns. Det är eh, framförallt så använder vi oss av symmetriska krypton eller asymmetriska krypton. Eh, vi har tidigare sett att eh, en av skillnaderna på de här är att nyckellängderna är lite annorlunda. Det finns en del saker till som jag tänkte vi skulle ta och kika på. Ett symmetriskt krypto. Vi brukar kalla dem för delade hemliga nycklar eller Shared Secret Key. Ett symmetriskt krypto är ett krypto där sändaren och mottagaren har samma nyckel. Nyckellängderna i sig brukar vara någonstans mellan 80 och 256 bitar. I dag så brukar man prata om 128 eller 256 bitar. Det finns längre också men de är för det mesta ganska onödiga att använda sig av. 128 eller 256 är det vanligaste vi använder oss av idag. Som sagt Avsändaren och mottagaren delar på den här nyckeln. Båda två har samma nyckel. Om vi jämför med ett hänglås till exempel så behöver vi samma nyckel för att låsa hänglåset som att låsa upp hänglåset. De här algoritmerna som vi använder oss av för att göra symmetrisk kryptering. De är tämligen snabba. De är tämligen enkla och de använder matematiska tekniker som på ett smidigt sätt går att så att säga översätta till datorkraft. Och en dator kan snabbt beräkna och kryptera och dekryptera information som är gjord med symmetriska skiffer. Så exempel på symmetriska skiffer är DES-algoritmen som vi har pratat lite grann om idag och den varianten som vi kanske framför allt använder oss av idag som heter AES Advanced Encryption Standard. Dess-algoritmen och AES eller Idea som också är tämligen vanlig. där är exempel på symmetriska kryptoalgoritmer. Symmetriska krypton använder vi framför allt för att överföra information med om jag krypterar någonting och ska skicka iväg den här klumpen till en mottagare så brukar jag se till att kryptera den här klumpen med ett symmetriskt skiffer. Men det där ställer ju oss ett litet frågetecken. Mottagaren ska ju kunna kryptera upp det här meddelandet. Mottagaren måste på något sätt kunna ha samma nyckel som jag har. Om jag tänker mig att jag ska skicka ett meddelande till min granne så behöver jag bara gå över vägen för att ge han eller henne den här kryptografiska hemligheten. Men om det är något längre, låt oss säga att jag ska skicka ett krypterat brev till min brevkompis i Nya Zeeland, då behöver jag ändå ta flyget dit och ge nyckeln och då, då är det inte så bra. Lösningen på det där är asymmetrisk kryptering som vi kommer till senare idag. Asymmetrisk kryptering är en variant av kryptering där vi brukar kalla dem för public key algoritmer eller public key helt enkelt. En asymmetrisk nyckel är betydligt längre. 1024 bitar är väl det minsta man har idag och 4096 är väl eh, någon övre gräns på vad man brukar använda. Mitt emellan där, 2048 bitar är det som vi normalt idag använder oss som nyckellängd på en asymmetrisk krypteringsalgoritm. Så! En symmetrisk nyckel brukar oftast vara 128 bitar lång och en asymmetrisk nyckel brukar oftast vara 2048 bitar lång. Följer man det så är man med dagens mått mätt på ganska god väg. Om vi spolar fram klockan en del år så kommer vi naturligtvis att behöva ha längre symmetriska nycklar och längre asymmetriska nycklar också för den delen. Om kanske fem år så är det 256 bitars nycklar som är standard och 4096 bitar vad det gäller den asymmetriska varianten. Så där i ligger en liten skillnad. Vi kommer att kika på dem alldeles strax här. Med asymmetrisk kryptering så delar inte vi någon hemlighet. Jag har min uppsättning nycklar och mottagaren har sin uppsättning nycklar. Eftersom algoritmerna använder sig av tämligen långa nycklar så är de inte speciellt snabba. Det är ganska långsamma till och med algoritmer de här men vi kommer att märka att de behöver inte vara så här snabba. Bra exempel på asymmetriska krypteringar är RSA-krypteringen och Diffie Hellman som då båda är exempel på asymmetriska krypteringsalgoritmer. Som jag nämnde lite tidigare så kommer vi att använda symmetriska och asymmetriska krypton i en kombination. Vi kommer att använda asymmetriska krypton för att från sändare och avsändare räkna fram en symmetrisk nyckel. Och när vi väl har den här symmetriska nyckeln så delar jag och mottagaren den här symmetriska nyckeln. Och vi kan prata ostört så att säga men det återkommer vi till många gånger till före dagen är slut. Sådär. Om vi då har ett meddelande som vi vill skicka så använder vi symmetrisk kryptering till att börja med. Och med symmetrisk kryptering precis som vi gjorde här tidigare idag så använder jag då samma lösenord eller samma hemlighet för att låsa, skicka över meddelandet och mottagaren kan då låsa upp meddelandet med den precis likadana nyckel som mottagaren har. I det asymmetriska fallet så har jag inte en nyckel, jag har två nycklar. Den ena nyckeln kallar jag för en publik nyckel och den andra för en privat nyckel. Vi kommer att återkomma till det här idag också. Den ena nyckeln använder jag för kryptering av meddelanden och den andra används för dekryptering av meddelanden. De här två nycklarna hänger matematiskt ihop. Om jag ska skicka ett meddelande till en mottagare så använder jag mottagarens publika nyckel för att låsa mitt meddelande. Alla har tillgång till den publika nyckeln. När mottagaren väl får meddelandet så använder mottagaren sin privata nyckel för att dekryptera meddelandet. Den privata nyckeln är, hör och häpna, privat och det är bara mottagaren som har den här nyckeln. Så i det underfallet så använder vi asymmetrisk kryptering och när, när vi har asymmetrisk kryptering så skapar vi oss två nycklar. Den ena kallar vi för publik och ger till alla människor och den andra kallar vi för privat och lägger i bakfickan. Vi kommer att återkomma naturligtvis till hur det här fungerar med framförallt asymmetrisk kryptering vad det lider såklart. Symmetriska krypton, jag tänkte vi kan ta och titta lite grann på dem i alla fall. Klassiska exemplet på ett symmetriskt skiffer blir des algoritme. algoritmen Data Encryption Standard. Den har en del år på nacken, tämligen mer än några enstaka. Den använder en nyckellängd som är 56 bitar lång. Med dåtidens mått mätt så var det en oknäckbar nyckel. Idag vill vi ju ha åtminstone det dubbla för att kalla det inte så krångligt knäckbart i alla fall. Eh, Advanced Encryption standard är den tror jag vanligaste algoritmen vi använder oss av idag. Eh, tämligen vanliga algoritmer är också Software Encryption Algoritmen. Algo Algorithm. Eller Seal som vi som tur är kallar den eftersom det är så krångligt uttalade där som står före. Eller de olika varianterna av RC-skiffer som Rc2, och 4 och så vidare. Ron Rivest krypteringssviter. Så de där spelarna är de vi använder oss av. AES eller SIL är de som vi normalt sett använder oss av idag bara för att plocka ut ett par stycken ur den där listan. Vi kan klassificera symmetriska skiffer i två huvudgrupper. Och de kallar vi för blockchiffer och strömskiffer. Eh, så om vi ska kryptera någonting så kan vi då göra det här med blockkryptering eller med strömkryptering. <hör> ett, <hör> ett blockkrypto funkar på det sättet att den tar Informationen i ett block den tar ett choke i bilden så använder vi choke om 64 bitar och så tar vi de här 64 bitarna med hjälp av någon typ av krypto och sen så krypterar vi de här 64 bitarna, stuvar om ordningen på bitarna och ersätter bitströmmar med andra bitströmmar och så vidare och så vidare. Vi strular helt enkelt till de här 64 bitarna så att de inte ens påminner om de här 64 bitarna som kom in så att säga. 64 bitar, en byte är åtta bitar så det är alltså åtta stycken tecken. Vi tar de här åtta tecknena och gör någonting med dem, krypterar dem helt enkelt. Sen när vi har gjort den här första klumpen om 64 bitar, då skickar vi ut den på transportbandet och sen tar vi nästa klump om 64 bitar. Gör någonting med den där och skickar iväg den på transportbandet så ett blockkrypto kommer att ta en, äh, en informationsklump och dela upp den i block som är si och så stora och kryptera varje block för sig och skicka iväg det. Om ni kommer ihåg det här transpositionschiffret jag hade, där är också ett blockskiffer. Där tog vi block om fem eftersom nyckellängden var fem tecken står det. Så tog vi och delade upp det här eh, klartexten i block om fem och gjorde någonting med den här klumpen. Så ett transpositionsskiffer kan vi kalla för ett blockskiffer. Till skillnad från den andra varianten som är ett strömskiffer. Ett strömskiffer å andra sidan delar inte in i block. Den tar varje bokstav, men vi pratar bokstav och gör någonting med bokstaven. Om vi tar och tittar till exempel på CSAR-skiffret eller Vienere-skiffret. Där använde vi en teknik där vi tog bokstav för bokstav och substituerade på något sätt. Så oavsett hur lång eller kort meddelandet var så kommer det ändå en ström av information ut. VNRE-skiffret och Caesarskiffret är exempel på strömkrypton. Vi tar och behandlar informationen i form av en lång ström och krypterar den tecken för tecken liksom. Eh, till skillnad från transpositionschiffret som är då ett blockkrypto där vi tar ett block av tecken. Alla symmetriska skiffer vi använder oss av idag är varianter av blockskiffer. så strömskiffer det använder vi inte så ofta nu för tiden. Men eh, på det här sättet funkar det här för att blockskiffer och strömskiffer. Blockskiffer tar, hör och ett block av data och gör någonting med det och skickar iväg det medan strömskiffer ser det som en lång ström av information som vi gör någonting av. Och så funkar det. Tack!